Nej, åh, han fuskar ju. Det där är ju fusk. Ja, men hur länge som helst med namn Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten, kanske Global Offensive Overwatch-video idag. Så yes, det var ett väldigt bra tag sedan jag spelade in den här videon och jag känner att nu är det dags igen. Vi ska bara kolla på en Overwatch och vi ska kolla ifall personen fuskar eller inte. Så det blir nice. Yes, vi ska sätta på X. Sådär, så ifall ni vill se mer CSGO Overwatch på min kanal så är det bara tumme upp videon. Så vet jag helt enkelt. Det blir väldigt bra. Där fick han en. Jag vet inte, det kan vara såhär bug, bug smoke liksom. Men jag vet inte. Jag vet inte, det är svårt att bedöma det där. Men i alla fall, det jag gör på den här serien det är att jag kollar folk som blir reportade. Och ifall de fuskar inte. Så jag tror de flesta av er vet vad det här är för någonting. Men ja, det är det jag kommer göra idag helt enkelt. Som hörs är jag fortfarande sjuk. Men det börjar bli lite bättre. Det låter värre än vad det är, jag känner mig inte så jättedålig. Det är bara, ja, det låter värre än vad det är helt. Och det kändes som att han visste det där lite väl. Han kollade inte ens force eller någonting. Han bara gick direkt hit. Just det, jag spelar in min Shadowplay just nu. Så ni får gärna skriva vad ni tycker, om det här är bättre än OBS, om det är bättre kvalitet och sådär. För nu ser ju ni mitt Sweet FX också. Och för som inte vet vad Sweet FX är, det är när man, ja, det är mer färger och färgglatt i spelet helt enkelt. Och det ser man inte med Fraps eller OBS. Men man ser det med Shadowplay. Så det är ju riktigt nice i alla fall. Kommentera ifall ni vill, ifall det här är bättre liksom eller inte. Den här grabben, jag vet inte vad han gör. Han B-hoppar typ baklänges. Eller låt han komma döda honom. Nej, åh, han fuskar ju. Det där är ju fusk. Alltså jag gillar verkligen hur han försöker dölja det. Att han inte har Warlock. Han har ju Warlock. Han har inte aim, aimlock eller vad fan heter. Eller aimbot. Han har ju bara Warlock. Och det är superkul. Han låtsas kolla där, men han vet att han är där. Alltså det där var lite konstigt dock. Jag vet inte, han kan ju köra med flyg bara förut. Lura mig, lura Overwatchen. Det är, jag vet inte riktigt vad jag ska tro om den här grabben. Oh, han är beredd, han är beredd, han är beredd. Oh, kolla lite upp det. What the fuck? Det kan vara att han försöker låtsas om att han inte har det. Det där gjorde på B när ronda var över. Det var ju lite, alltså. Han, det ser ut som att han har vågat att han försöker dölja det. Men jag vet inte riktigt. Alltså den här grabben är fan, det är svårt alltså. Han har inga skins eller någonting. Nu då. Det där var helt normalt egentligen, alltså jag... det här är svårt gott folk. Jag har ingen aning. Okej, ta någon in och smaka lurer först. Och nu ser det ut som att han inte fuskar. Och han vet ju att han är på Cypern. Alltså han är inte så jävla bra alltså, jag vet inte. Ja, då var det slut. Nu ska jag krusir. Jag har ingen aning. Alltså, han gjorde inte något så här jättesjukt. Och han liksom, jag trycker i nej. För jag tror inte det. Men ni kan gärna kommentera i kommentarsfältet om ni tror att han fuskar inte. Skriv, jag tror den första snubben hackar eller inte. Det vore väldigt intressant att se. För jag har ingen aning. Vi ska kolla på en till i alla fall. Så vi hoppar in i det nu. Så jag går folk, nu är vi inne i ett till game och det är faktiskt Mirage igen. Det brukar bara vara Dust 2 men det blir Mirage igen. Så nu ska vi se ifall den här snubben fuskar eller inte. Okej, börjar ju rätt. Legit, okej, det här. Om man bara kör så här då känns det väldigt legit. En sitter ju ninja. Han har inte ens kollat ninja. Den här grabben ser helt bort ut. Hur kan han bli reportad? Alltså, ja. Det här är inte fusk. Inget aimlock. Inget sånt där. Nej. Alltså, jag tror verkligen att han är legit på riktigt. Ecofrags. Vad tror ni gott folk? Vad tror ni? Det är, om man har någonting i så fall är det Warlock. Men alltså han gör ju verkligen konstigt. Han spelar ett helt vanligt game. Vad ligger han på för stats? Ja, han ligger etta. Men det är liksom, det är ingen konstigt med det. Och man blir, alla har ju någon gång blivit reportad.
Och blir du reporter vissa antal gånger, då till slut så kommer du bland awards. Så det, han har väl blivit någon sån. Ja, ni ser, det är inget liksom aimbot på hand direkt. Än vi ändå, nu har vi. Ja. Alltså, jag tror han är legit. Däremot den andra killen, om man jämför han och den här grabben, då fuskar ju den andra killen. Eller, inte fuskar, men alltså det är så här. Den andra killen såg ju ut att fuska mer än vad den här grabben gör. Helt normalt. Jag tror att du är legit. Jag tror inte du fuskar. Så jag kommer att säga att han spelar ett helt vanligt game. Han går rätt bra stöd. Det är han som får killsen. Det är inget. Han gör inget konstigt alltså. Jag tycker verkligen inte det. Så där ja, nu skickar vi iväg den här. Ja, som ni ser så har jag rankat. Jag rankade igår kväll, natt när jag spelade. Ja, och jag kör min Road to Global-serie, så jag började på LE och nu är på LEM. Så det går bra. Och nu har vi 699 vinster. Det är lite roligt. Men strunt samma. Kommentera jättegärna i kommentarsfältet vad ni tror. Om ni tror att första snubben hackar, och om ni, eller ja, ifall han inte hackar också. Och om ni tror att andra killen hackar inte. Jag ska försöka bli frisk och ja, strunt samma. Jag hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och likea videon om ni tyckte det var bra. Syns för nästa video. Ha det bra och hej då. Peace.